Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är dags för Skybase. Och denna gång så kör jag Skybase med både Isabelle och Noob-Erik. Och vi kör Skybase i modet Lava Mode. Ni bara hör ju, det här kan inte bli värre. Men jag hoppas ni kommer gilla videon i alla fall. Tumme upp och gilla det jag gör, subscribe på kanalen. Använd jättegärna Creator-kod KebabBiteShopen om ni vill supporta mig. Och glöm inte att kolla in min vloggkanal som heter Emil Isabelle. Där finns ett avsnitt uppe, äntligen, för den kanalen där jag visar vilken serie jag har varit med och skådespelat i. Så missa inte det. Och innan vi fortsätter med videon så vill jag berätta att jag har en ny Creator Map uppe på Fortnite som heter Skybrick Arena. Det är Lego Fortnite, en free for all med alla Lego-vapen. Man är uppe på platå och ska döda sina motståndare utan att trilla ner. Och jag kör även en giveaway på denna mappen på totalt 10 000 V-bucks. Och det är 5 pers som vinner 2 000 var. Och det man behöver göra det är att få 50 kills eller dö 50 gånger på mappen. Futta eller printscreena det och ladda upp en bild på min Discord. Och Discorden finns länkad i beskrivningen, så du bara går ner i beskrivningen på denna videon och klicka in på Discorden. Tumma upp mappen och lägg den som favorit. Då fortsätter vi in i videon nu. Med mig har jag ju Isabelle. Ja, hej! Och sen så har vi ju Noob-Erik. Ja, tja tja. Det här är första gången vi kör trio. Ja, vet ni vad vi ska göra då? Nej. Ingen aning. Vi ska köra Skybase i Lava Mode. Oh my god. Det kommer ju aldrig gå. Är inte tanken att man bygger Skybase över lava eller va? Sätta paja den här idén nu, Noob-Erik. Okay, okay. Nu bygger vi en Skybase. Okej, okay, visst. Skitkul. Ja, så vi kör då. Vi ska landa Grand Glacier och sen ska vi bygga en fet jäkla Skybase. Okej? Okay? Direkt, alltså därifrån då. Ja, det här ska ju gå snabbt som sören. Okej. Okay. Men får vi ha någonting att rädda oss med eller? Ja, det är klart. Ja. Bra. Vad tror du? Ja, men det brukar man inte få när jag kör Skybase. Ja, men nu är det Skybase med lava mode. Det är annorlunda nu. Om ni, så har vi behöver ha vad vi vill. Ja. Har ni några erfarenheter av Skybases? Nej. Jo. Jag bara dör. Ja. Jag är 100 lag alltså. Vet du vad? Jag kan inte landa där, då kommer jag dö. Ja. Jag måste landa någon annanstans. Hur landar du här och hjälper ditt lag? Det går inte, jag kommer inte upp. Nej, det är någon som landar vid mig. Oh. Okej, okay, jag kommer upp till alltså det. Alltså mitt aim är trash, men jag kan skylla på lagget. Fy fan vad det laggar. Vet du vad? Ni kan liksom luta vapen till mig så börjar jag farma istället. Det är väl bra? Ja. Ja, gå och farma. Ja, jag farmar. Så vi ska vinna i en Skybase i lava mode. Nock som sköt breaka. Två stycken kommer luften. Ja. Ja. Är vi redo att bygga då? Ja. Behöver vi inte heals? Jo. Det är någon mer här inne. Ja. Åh nej, det är någon här. Det är någon här. Chilla, någon har typ blixt. Jag kommer dö i en yxfight. Nej, spring ifrån en yxfight. Jag springer. Nej, Isabelle, dör du av en yxfight, då är du diskvalificerad. Nej, jag springer. Han jagar mig. Men, wow. Har du... Jag kommer om ni kan döda han som jagar mig. Var är du? Jag har vapen. Akta, blixt. Jag tog han. Haha. Han är död. Alltså, jag har 6 kills. Snyggt. Vill någon ha 2 rifts? Ta dem. Ja, tack. Ta dem nu, Bek. Ja. Jag håller en 2 dock, men... Ja, men ta dem med. Eller ge en till Isabelle. Ja. Här är ingen rifts. Jag har full trä. Ja, kom an. Nu behöver vi börja bygga. Alla med, vi ska upp dit. Ja, chilla. Skulle jag ta något, eller? Ja, rift ligger där nere vid dig. Jag har. Nej, Erik tog den. Ta dem. De har rebootare. Ja, de ska vi ta då. Här. Han slutade reboota. Det är okej, det är en annan som... Som är på han. Cracked. Ja. Okej, medan ni tar han. Oj, så farmar jag. Luft. Det kommer en till i luft. Han är 2 HP. Oh, wow. Jag har 0 skott. Isabelle, har du shotgun-skott? Har du shotgun-skott? Nej, jag har inte. Jag har inte, Emil. Kan du kolla? Okej. Nej, jag har inte. Oj. Mig, alltså du kan ha 0 shotgun-skott. Jag har ju inte lutat några vapen typ. Nej, han då tog mig med. Mupp. Muppens mupp.
Alltså, 8 kill carry här. Alltså, vem är vår carry? Hallå? Erik. Här ligger fullt med mats nu här. Fullt med allting. Vet ni vad ni ska göra? Det är all min mats. Här ligger fullt med allting. Nu måste ni skynda er här upp på min mark. Alltså man har ju typ inga ammo, det är det som är problemet med det här. Här ligger en till rift här inne om någon vill ha. Vi har massa rifts nu. Oj, all min mats är ju borta. Ja, du tog min mats då. Men där ligger massa koppar, där borde vara mats till alla, till typ 5, 11, 50, 11 fotbollslag. Ta rift här istället så har vi. Jag ska bara ta här lite trä ser jag. Nu verkar inte vara mycket trä. Jag börjar bygga vår skybase. Ja, jag formar lite. Skybases i lava mode. Det här är väl kul allihopa. Oj, vart bygger du då någonstans, Emil? Min mark. Vänta, kommer lava någon gång gå hela vägen upp hit? Ja, det kommer han. Inte hela vägen väl? Jo. Oh. Hur 17 ska jag ta mig upp där? Går det eller måste jag edita? Jag har byggt upp. Bara gå så kan du följa efter här. Oh, där är sådana här speciala med. Nej, jag trillar ner! Du skämtar! Jag kan ju ta en sån här studsmatta upp där. Pajar inte allt nu. Här, jag är uppe. Uppe, Erik. Ni får ju inte paja här nu, vi ska ju gå detta. Det här är en del av challengen. Ja. Jag blir ju i huvudet, kolla hur snabbt jag går. Ja, men vänta bara tills jag kommer upp här. Inga vet det. Medkits eller någonting ju. Alltså jag har sån handsvett. Nej, jag kan inte gå så. Vad tänker ni med? Jo, kom igen Isabel. Kryp. Jag trillar ner. Ta rift. Nej, jag kommer inte klara det. Grappla upp. Jag har ingen grappler. Men Emil, jag kommer inte klara. Jag får rifta så till er. Jag tror att jag kan rifta. Varför bygger ni nästa linbanan? Varför bygger ni att jag ska gå balansgång för? Här uppe, du klarar det. Jobb. Det här är ingen skybase. Det här kallar jag för cirkus. Ja, det är Anna. Nej! Isabel, ta rift! Nej, det är okej, det är stormen. Nej, okej, vi bygger vanligt då. Vad är det? Riktigt! Ja, men det är bara Isabel, du kan vara där nere och döda. Ja, du får vara här nere. Jag slösar två rift. Ta en låda, vad är det med? Ja, den ska jag ta. Du får skynda dig, för nu kommer zonen, Isabel. Åh, en grappler. Ja. Nice. Ta den nu, snabbt. Jag tror vi måste bygga ner lite. Annars kommer man inte nå upp. Kolla. Ja, byggde ner redan. Ja, jag tar om den då. Ja. Nej, de skjuter på mig. De skjuter ner. Oh, det var inte bra. Han inte. Jag skjuter dem. Men va? Kolla, det ligger rifts i luften. Min rift vänta, va? Aj, jag vet att dör ni. Ja, min rift funkar inte, jag riftar i luften men jag bara flög igenom den. Han tog de glömde. Alltså jag gillar att jag blir... Jag dör nu här bakom dig, ja så räckte du på riften då. Jag kan inte ens reboota igen, eller kan jag det? Ja. Där kan framför du... Framför dig Emil. Va? Gå till Mark, ja, du kommer dö i storm, det är ingen idé, eller du rör av han. Ja, han sprayade ju. Alltså vad fan är mitt lag? Nej men alltså, jag fick någon bug för när jag riftade. Vi hade uppe typ 12 rifts, men ändå du folk. Bygg upp nu Kebbe, du kommer dö. Oh my god. Jag vann ett game med 2 HP så det är lugnt. Ja. Jag vet vad jag gör. Nej, jag är så besviken över vår skybase. Snyggt. Akta över dig. Alltså det här är rip. Fan, jag behöver rifta va? Ja, men du kan typ inte landa någonstans. Alltså du dör på en gång. Du skulle ha haft din grappler. Du skulle ha haft min grappler. Alltså du kom in. Snyggt. Ja, nu dör du. Akta nu. Akta storm. Stormen tar 2. Han står helt öppet och är redo att sikta på dig. Där. Du har en till rift där inne. Ja. Såg ut som det, eller? Ja, det såg ut som det låg någon där. Snyggt. Det var ju ditt skin där nu, Berik. Rakt i face! Du där. Ja, 2 HP igen! Bra så! Ah, vad fan! Oh my god! Snyggt. Oh my god!
King! Lava King! Oh my god, du kommer ju dö av fall eller något. Alltså, vad hände? Det är 6 pers kvar. 5, en har dött. En flyger. En fågel. Prickar du ett tillskott så dör få... Nej, han klarar det. Taggar du han nu så han störtar... Ja, han är död. Varför dör han inte? Varför störtar han inte? Snyggt. Herregud! Ja, det är du mot solos bara. Men varför står du... Det står fortfarande 5 kvar, det är jättekonstigt. Connecta, snyggt. Mini, oh shit. Oh my god! Ja, det är du mot solos. Så att... Men Erik, det stod ju att det var... Ja, synd. Fan, ja, synd. Alltså, vilken prestation, va? Lycka till nu då. Sök att inte dö direkt. Nej. Oh, jag skjuter. Kista här. Nice. Akta, någon skjuter... Aj. Han sköt på mig. Ah! Oh, wow. Jag dog. Jag var en av dem som dog. Lever vi? Nej. Oh shit, jag backar. Någon skjuter. Rift. Eller, ja. Han är död. Han med blixten är död. Snyggt. Jag går för Issa här inne. Här är en till blixt. Någon skjuter. De är vid Wending Machine här ute. Knock. Den där, han är uppe. Oh shit. Ja, han dog här uppe. De rebootar ute här, Kabbe. Jag har blixt. 40, 80. Jag har blixt. Akta rygg, akta rygg. Han är 2p, 90 vit här uppe på mig. En är knockad i laget. En död. Snyggt. Är det vår blixt? Oh. Ja, jag har blixt. Lever vi? Hela laget? Ja. Ja. Jag har sprutgrej till alla. Det kommer till mig. Kan alla komma till mig så jag kan spruta? Någon måste vi måste gå och börja bygga. Ja, jag bygger upp här nu. Snälla ge oss zonen. Oh, nice zon. Då kan vi göra min sån här roliga gång. Vad gör man då? Oj. Oj. Oh my god, Issa. Breaka. Åh, förlåt Erik! Du skämtar! Det är ju visst inte! Oh my god, jag dog. Men hur hände det? Oj. Det var en vägg. Oj. Försvann allting. God. Bygg in nu innan vi dör i storm här. Alltså hur hände det, Isabel? Oh my god. Jag skulle inte komma upp så gjorde jag en edit. Edit? Ja. Ja, vad som händer om man tar upp Isabel i en skybase. Isabel jag går ifa. Jag har fullt mat så det är chill. Ja, då kan du gärna bygga. Okej, nu har vi tid för detta. Wow. Då. För en thumbnail eller vad? Nej. Så här. Nej, jag kan ju inte. Jo, Isabel, hoppa upp i lugn och ro. Där bak du är. Du hoppar upp i lugn och ro. Men bara hoppa och sätta där. Så, och så duckar du. Och så går du nu, crouchad ut. Långt och försiktigt. Det har gått om tid. Jag hade velat se hur fokuserad Isabel är nu. Nej! Har du inte sagt så hade jag inte tänkt på det. Var du fokuserad eller? Ja, det var jag har hans rätt. Isabel, du kommer zonen bakom dig. Nu måste jag skynda mig, annars kommer jag dö. Isabel, du går ut med världens noob-skin. Nej, det är mitt nya skin som jag får. Allihopa, ska jag? Ska jag? Vadå ska jag här nästa? Nej, skoja. Vi är de 3 muskeltörna. Isabel, gör en dans. Nej, då kommer jag trilla. Nej då. Wow! Oh, nu. Nej, de sköt ner. Nej, jo. Du skämtar. Oh, yes. Juhu! Vi var uppe i alla fall. Fan, vad dåligt det där var. Gå upp till Larsen om ni kan. Det är när vi måste ta han. Vad fan, du är där. Hur kom du dit, Isabel? Men hon, jag riftar så flög hon dit. Åh, Isabel. Ja, jag tog han! Va? Snyggt. Ägd. Medkit behöver vi. Jag har ett medkit bara på mig. Jag har 3 medkits nu. Isabel, du har ingen heal. Upp i Skybase fortfarande. Åh! Åh, mamma mia. Fan vill han då? Men alltså, kan man få göra en Skybase 2023 eller? Attans, han skjuter på mig. Jag kommer dö. Jag fightar han. På grund av elden. Fattar ingenting. Oh my god. Alltså, är du med här nu, Berg? Kommer du ut mig? Hur mycket med sa du? 800, sen är fullt i sten och trä. Jag vill bygga upp en skybase. Jag skjuter ner.
Men fan vad tråkiga han är. Han har suttit och skjutit, men kan du gå och bygga? Fan, de har ju kul. De är bättre skybase än oss. De är bättre skybase än oss ju. Vad tänker vi nu då? Jag har bara... Alltså hur överlever vi med grapp? Vad har du för movement? Jag har bara grappler. Hur överlever man med den då? En 1 HP. Det är klart att jag får en snipe i arslet. Nu går du på 2 stycken. Det är vi mot dem kan vi dö på. Hjälp. Chilla, alltså jag är jättelångt bakom dig. Jag chillar. 20 kill på en. Oh, wow. Oh my god. Vad tror vi allihopa? Kan Nubia klara detta? Ja eller nej? Har vi sett Nubia klatscha någon gång? Bra. De riftar skitbra. Ja, ta hand om. Nubia, aima då. Ja, men chilla, mitt aim suger, jag vet. Nej. Ja, det är helt sjukt nu, Erik. Inte ens kontroll. Så wow. Han såg ett skelett. Fy fan, vad detta nog är lite nice, eller hur? Ja. Ja, det är ganska roligt. Oj, kolla! Kolla här, Emil. Det är en guldkista i renens rumpa. Jag undrade innan vad den guldkistan var, för jag hörde den och så slog jag sönder. Och så fattade jag inte var den kom ifrån. Du satt den fast i hans rumpa. Ja, i renens rumpa. Så alltså, wow, vad många som ska vara på mig då. Vad jag har gjort dem. Ja, vi kommer. Jag springer. De är väl arg för att du är du. Jag dyker på han, jag har 9 HP som du vet. Skjut på han, skjut på han, fortsätt skjut. Jag tar snart. Ja, han sköt ner mig. Crack, 60 vit. Känner ni hur kul vi har nu eller? Ja, jättekul. Jättekul. Sådana chans får man bara en gång i livet. Ja, det var faktiskt länge sedan vi gjorde Skybase. I alla fall jag, för mig. Jag skjuter ner. Åh, vilken dum brutt. Någon räddade oss. Ja, såklart. Vart drar vi då? Ja, vi drar in. Dra typ dit. Nej. Nu väntar vi på Isabelle som har lite problem, känns det som. Ja, jag har kläck en ballong. Nej, ta ballong. Ja. Hoppa upp. Oh my god. Kläck en ballong, ta en ballong. Det var dumt att säga kläck en ballong när du bara hade en Isabelle, då har vi hills. Oh! Jag knockar en! Kör blixten ifall du vill. För den är knockad. Nej, vi sparar dem. Ska vi bara spraya på han? Han kör blick. Död. Nice. Oh my god, jag såg inte att storm, jag vet inte, lavan kom så jag... Okej, hur gör vi nu? Spraya nu! Ja. Jag träffar. En knock. Vit. Han andra är också vit. Vi har zon. Han blir knockad, en kvar bara. 35 vit, högst upp. Oj, någon bakom oss. Skjut ner han då. Jag har inga AR-skott. Har någon AR-skott? Inget. Nej, ja jag har väl. Kom. Jag poppar med. Isabelle, jag behöver AR-skott. Ja, kom då. Isabelle, varför går du runt med dina ballong? Jag vet inte om man gör sönder dem. Hoppa, tryck kontroll. Nej, tagg. Jag kommer. Det är ju fortfarande någon här va? Ja. Åh, Isabelle här. Är det du nu, Erik? Ja, jag håller. Nej, det var ju han! Nej! Oh, bra! Rädda Emil! Strunt i mig, jag har typ ingenting. Uff! Alltså var det du som editar ner oss eller då han? Har någon heal? Nej. Ingenting! Jag är inte med till mig eller va? Jäklar vad egoistiskt! Men alltså vi dör ju om inte vi får medkit. Om vi riftar. Ja, men jag tar det då. Ta det, Kebbe. Fy fan vad egoistiskt! Ja, men det var egoistiskt! Men jag kommer... Okay, ska vi rifta eller? Jag har rift. Ska jag rifta? Ja. Jag kan rifta. Ska vi försöka dra honom först? Vad ska vi då? Ut med fallskärmen. Jag råkar dyka. Fan med, jag måste landa på honom. Jag landar på Eminem. Jag kommer med dig. Han är dock! Fet Emmy! Hur många var det? Du kan få den. Hur många var det? Du fick med. Ja, du kan få den. Hur många var det? En. Wow. Åh, knock! Wow. Det är vi mot en under oss. Jag lägger av en sån här. Bygg inte för. Jag måste bygga. Dör jag ju. Han är i stormen. Jag springer till hans grejer. Den där personen du rör. Skjut ner under oss, Isabel. Så tar vi han. Okej. Och där är han. Jag ser han.
väl hoppa ner och döda han. Det är fem shield. Jag lägger en. Snyggt. Där är ja! Vilket game! Ja. Fan vad nice! Ja, där har vi det allihopa. Skybase i lava-modet. Lava-modet är fett nice. Kul också med lite trio för första gången. Ja, det är första gången. Japp, men se detta på YouTube, en fet tumme upp. Subscribe på kanalen. Använd gärna Create Cut Kebab i toppen. Har ni några sista ord? Tack för att ni kollade allihopa! Okej, hej då! Hej då!